Hej! Vad är friskvård och vad är friskvårdbidrag? Bra! Friskvård är ett samlingsbegrepp på åtgärder som stimulerar en person till egna aktiva hälsofrämjande insatser. Det vill säga att hålla sig frisk genom sunda levnadsvanor. Vad är med sunda levnadsvanor? Ja, sunda levnadsvanor som ofta framhålls är lämplig kost, fysisk aktivitet, goda sömnvanor och att undvika rökning, droger, alkohol och stress. Du glömde snus. Självklart. Snus också inte bra. Hej alla. Sluta snusa snälla. Vad är friskvårdbidrag då? Ja, friskvårdbidraget fungerar så att du som anställd kan få ersättning för kostnader för friskvårdaktiviteter upp till ett visst belopp. Men glöm inte att spara kvitto. Beloppet fastställs av Skatteverket och 2021 låg maxbeloppet på 5 000 kronor per person och år. Spännande! Genom att friskvårdbidraget gjorts skattefritt ger det fördelar för både arbetsgivare och anställda. Skatteverket bestämmer även vilka aktiviteter och behandlingar som kan ersättas med friskvårdbidrag. Du kan exempelvis använda bidraget till paddel, golf, gymkort och massage. Tänk dock på att bidraget täcker aktiviteterna, inte utrustningen. Tack så mycket! Tack själv! På återseende.